så kommer jag till det och inbjuden om att prata. Och det är mitt budskap. Jag visade sig i studier vi gjorde att när man gav lavemang av symbiotics in i tarmen när svårt sjuka tarmpatienter, så försvann trängningarna till avföring, diarréepisoder, nattliga diarréer, blod på avföringen och konsistens. Konsistensen blev mycket bättre. Och det tror jag kan vara så också med era stomier. Mitt motto är bajs botar bäst. Glöm inte det. Jag har stulit den här bilden från Malmö museum. En trekantig stol. Den symboliserar vad som gör hälsa. Det enklaste är att motionera och äta rätt. Men man kommer inte hela vägen på det. Man måste också ha själslig harmoni. Och själslig, om vi säger att den äter rätt och motionera är 40%, så är den själsliga harmonin 60%. Och det viktiga här är att det sägs att den kommer från tarmen i stor utsträckning. Så rekonditionerar man inte. Gör tarm make-up, som amerikanerna säger. Se till att man har en bra tarmflora, så går det inte särskilt bra. Man är på tv varje kväll, så pratar man om alla de här som har psykiska problem och så. Men ingen säger att det kommer från tarmen och att man ska ägna tarmen sitt intresse. Sjukdom sitter inte i generna. 90-95% är omgivning. Gener, medfödd sjukdom, är ungefär 5%. Och dieten är ungefär en tredjedel av detta. Det är komplicerat. Det är inte mitt fel, men så är det. Sjukdom är inte något konstant. Fram till 1880-talet så var det ju mest infektiösa sjukdomar och lite olycksfall. Sen med att vi skaffade oss dålig livsstil och dåliga vanor, så blev det istället kroniska sjukdomar i lungorna, i hjärt-kärlsystemet och tumörer. Och exempel på hur detta har gått till har vi då från Japan, som levde på grönsaker och soja och sånt fram till sista världskriget. Började med amerikansk livsstil, och då ökade till exempel prostatacancer 25 gånger. Parallellt med att de låser till att äta mera ägg, mera kött, framförallt mera mejerivaror. Men vi är på väg ut också ur den eran. Nu är det tredje millenniets sjukdomar som har helt andra orsaker och ändå mycket mer knutet till tarmen. Det är kronisk trötthet, det är bipolär sjukdom, fibromyalgi, autism, ADHD, dåliga fungerande endokrina organ. Sjukdomar som var mycket sällsynta 50-100 år tillbaka. Alzheimer har man då länge sett som det stora hotet som skulle mångdubblas fram till 2050. Men nu händer det plötsligt någonting. Det har kommit två böcker. En är på väg ut från Sahlgrenska. Den andra kommer från en forskare i Los Angeles som rekommenderar en diet som ser precis ut som mina 12 budord. Inklusive, och det är förvånande, att man ska bara äta två måltider om dagen och man ska ha 15 timmars tarmvila. Vi känner inte varandra, har aldrig kommunicerat, men vi har kommit fram till absolut samma slutsatser. Jag pensionerades 1994, och det var väl inte så att jag kunde sysselsätta min dag helt. Så jag bestämde mig för att jag skulle läsa in hur olika sjukdomar och vilka orsaker de har. Och då hittade jag det att de var ju identiska orsaker. De hade inte olika, de var
kusiner. Ja, de var till och med bröder och systrar. Och ändå ledde det till olika sjukdomar. Och då skrev jag akut och kronisk face reaction. Jag kallar det för att jag tog a mother of disease. Och det var övertygad om att förlagsredaktionen skulle tycka var för utmanande. Men han tog den. Och nu idag vet vi att det kallas för inflammation. Det är alltså inflammation, förhöjt inflammatoriskt läge i kroppen som gör att vi blir sjuka. Och det är det vi måste hela. Inflammation är idag allmänt accepterat som moder av sjukdom. Och det är speciellt hotande vid två tillfällen. Det ena är när man är gravid och mamman äter dåligt och lever slarvigt. Så får barnet ett dåligt immunsystem och bär med det för resten av sitt liv. Därför är jag väldigt mån om att mammor tar symbiotics i stora doser under graviditeten. Och det ska jag återkomma till. Den inflammationen kallar vi för perinatal. Och den andra är i samband med varje måltid. Måltid är en utmaning. Kroppen tål inte allt detta fett och socker och sånt som kommer in. Och då reagerar kroppen med inflammation. Dessutom så smugglar fettet in endotoxin, bakteriegifter som sen cirkulerar i kroppen i 2 timmar ungefär. Så ett dåligt fungerande immunsystem med alla de här reaktionerna, det kan ni läsa på hemma i lugn och ro, leder till kronisk sjukdom och för tidigt åldrande. Och det måste vi lära oss. Jag blev inbjuden av ett internationellt förlag att skriva ett kapitel om mikrobiota och tarmrekonditionering i ett gigantiskt verk om inflammation i 3 band. Och det ligger ute på nätet om någon vill titta på det. En annan sak är sot lämnar aldrig kroppen. En gång sot in och det får man behålla i resten av livet. Och det skruvar upp inflammationen och därför så... Och jag har nyligen kommit ut med ett kapitel i amerikansk handbok om att sot i maten, grillad, stekt och så vidare, är orsaken till att vi har högre inflammationsläge i kroppen. Välkommen att titta. Ni vet alla att jag har kommit ut med en bok och den är ni välkommen att läsa. Där finns det mesta av vad jag säger. Och det är så illa idag att ungefär 60% av amerikaner har en kronisk sjukdom och 42% har mer än en. Och det leder till enorma utgifter för samhället, för hälsovård. Och åt det gör man tyvärr väldigt lite. Politikerna vill gärna reparera rostiga och skadade bilar, men de vill inte förebygga att de blir skadade. Och då är det ju så då att fetma står i centrum. Processad, raffinerad, kalorikondenserad, high energy diet är orsak till en lång rad av sjukdomar som samlar sig på det här sättet. Och det kan ni i lugn och ro läsa på hemma. Men måltiden är en stor ansträngning. Och det är därför vi jobbar för att ha 15-18 timmar måltidsfritt. Äta skipping breakfast, ett uttryck forskarna använder. Eller skipping dinner, man kan göra vilket man vill. Och ju mer socker och ju mer fett det innehåller, ju värre är det. Och att då utsättas för 3 sådana här per dag är i högsta laget. Med det är det så att med sånt här fett så smugglas bakteriegiftet endotoxin. Och det är det verkligt skadliga bakteriegiftet in i kroppen. Och de stannar där i 2 timmar. Passerar hjärtat 1000 gånger. Passerar hjärnan 1000 gånger. Och på det väget är det. Och det där med
att äta tre mål om dagen, det är alltså en ganska modern uppfinning. Före slutet på 1800-talet så åt man två mål om dagen, frukost och middag. Och efter det så uppfann man det afternoon tea, och sen har det utvecklats många år till tre rejäla måltider. Och då är det så att det som inducerar inflammation mer än något annat, det är mättat fett, det är djurfett. Hör ni det? Djurfett. Det är också oljor, olivolja, solrosolja och rapsolja. Liksom naturligtvis talg och sådant. Medan å andra sidan, om man äter mycket omegafett och bara komplexa kolhydrater, så minskar man inflammationen. Feta människor har inte de viktigaste bakterierna, Plantarum, Paracasai, Reuteri. De har tackat för sig. De trivs inte där. Kom ihåg det. Det är farligt att vara fet. Gör någonting åt det. Och då kan man konstatera att feta kvinnor som är gravida, de har enormt höga nivåer på inflammationsfaktorer. Det är alltså gigantiskt. Och det är naturligtvis inte barn bra att då också vara gravid när man är fet. Nu är det så då att som vi nu lever så är nästan alla barriärer, de som vi är födda att ha täta barriärer, de är alla läckande. Och ni ser en förteckning här på sådana barriärer. Det uppskattas att mammas livsstil relaterar till barnets immunsystem till ungefär 30%. 70% har vi kvar, även om vi har ett dålig uppväxt, som vi kan använda för att hålla sjukdom borta. Och då är det intressant att se, i USA har man undersökt barn som tas ut med ett kejsarsnitt. Och då är 43% redan infekterade från sin mamma, därför hon har inte skött sin barriär ordentligt. Och då är det mycket spännande att se vad finska forskare har visat. De här två, det är forskare i världsklass. De var ute efter att se att om man gav probiotics till gravid mamma och sen till barnet efter det hade fött, om man kunde hålla borta allergier. Och då visade de en fantastisk reducering av allergier bara genom att ge en enda bakterie under slutet av graviditeten och under första året av barnen. Men sen kom de på en genial tanke. 15 år senare ungefär så sa de, ska vi inte titta på om de här barnen fick ADHD och Asperger? Och då hittade de det att hos de barnen som hade fått probiotika under graviditet och så vidare, de hade ingen ADHD och ingen Asperger. Medan de som inte hade fått det, placebo som det kallades, där hade var sjätte barn Asperger eller ADHD. Och det har ju lett till att vi har startat en studie på Karolinska institutet där vi tittar på om vi även när de har utvecklat ADHD kan göra något bra genom att ge dem probiotics, i detta fall symbiotics. Jag har några idoler i mitt liv som har lärt mig ofantligt mycket. Och en heter Per Brandsek, tyvärr gick han bort för tidigt. Han visade 1989 att immunsystemet sitter inte, som vi trodde, i benmärg, lymfkörtlar och mjälte, bara till en liten del. Det sitter i tarmen. Och som vi stämmer immunsystemet i tarmen med vårt ätande, så blir vår hälsa. Detta är alltså några år sedan, men hur många har tagit det till sig? Väldigt få. Då finns det i tarmen
en specialcell som heter dendritikcell. Det finns flera olika så kallade igenkänningsceller, men dendritikcellen har en arm som den sticker ut i tarmen, tar ett prov och sen går den och lägger sig i en lymfkörtel. Men till skillnad från andra immunceller så dödar den inte sitt byte, utan den läser av signalerna om hur tillståndet är i tarmen, och efter det så stämmer det immunsystemet. Och en sån dendritcell kan styra 1200 T-celler, soldatceller, som utför arbetet runt om i kroppen. Och här ser vi just det. Här ligger nu. Här ligger ju de här bytet i en 4-5 dagar och läses av. Nu är det intressant. I det land och i de stater där man konsumerar mest antibiotika, där har man mest dåligt fungerande tarmflora och där har man mest sjukdom. Här ser vi mest av det här bältet av svåra metaboliska sjukdomar. Men ledartröjan Yellow Jersey är på väg dels till Afrika, men framförallt till arabstaterna. De tar snart över med den oerhört ohälsosamma livsstil som de har. Och då är det intressant att se att i de delar av världen där man har allra sämst livsstil, i till exempel Tanzania, så har man den högsta strokefrekvensen. Medan andra delar som är på landsbygden och inte lagt sig till med städernas matvanor, där har man mycket mindre. Och så är det också i Sverige delvis. En studie i Örebro har stor indelning, insats av stadsbor, medan däremot den som gjordes här i Malmö var mycket mer landsbygd infattat, och man ser omedelbart skillnaden. Det här är Eskil Kjellin. Han var verksam som läkare på 20-talet och han hittade att fetma, högt blodtryck, högt blodsocker, fett i blodet och så vidare, fett i lever och muskler och så vidare, är orsak till kroniska sjukdomar. Och idag vet vi att det beror på att allt detta sätter ut fritt alldeles för mycket insulin, som är inflammationsframkallande. Han publicerade detta på tyska, så världen glömde det, och det skulle ta många år innan man återupptäckte det. Idag är detta kallat dödskvartetten, men i lite sammankrympt omfattning. Fetma, högt blodtryck, svår eller glukosomsättning och så fetma, alltså fett i blodet, är det som leder till döden. Om ni vill läsa om det så har jag publicerat lite om det. Och då är, så småningom blev det här kallat metabolt syndrom. Och det är portalen till kroniska sjukdomar. Och ni ser kransen här av sjukdomar som alla har samband med fetma. Och då speciellt bålfetma. Och förknippat med det då är att organen slutar att fungera. Alla organ påverkas av att vi har dålig tarmflora. Och det i sin tur är då, som jag sa, kopplat till det som heter metabolt syndrom. Och det viktigaste av allt, skurken heter endotoxin. Det är endotoxin som vi får, som frisätts när vi äter för mycket fett och socker. Västerländsk diet kallar vi det för. Den
ska man se upp med. Och det har lett till att det har blivit ett oerhört intresse kring endotoxinforskning. Förut så var det bara för den chock den gav när man var akut sjuk. Men nu är det för sambandet med kroniska sjukdomar. Så glöm inte detta. Högt intag av sånt här endotoxin. Av prototoxiner, casein, gluten, zein och så vidare. Leder till dysbios, läckage i vävnaderna och sjukdom. Och nu kommer det nya sådana här substanser som man upptäcker som är ändå starkare. Men det ska vi inte, kroniska gifter. Men... Och då är det tema och är just nu väldigt aktuellt. Också ett annat gift som kommer från kött. Men vi ska lämna det. Men så kommer vi över till det att upphettande av mata förstör allt nyttigt i våra grönsaker också. Så de ska också vara råa. Glöm inte det. När man hettar upp mat över 100 grader så bildas det såna här sotmolekyler. Att jämna, till exempel jämför att steka med att koka, så bildas det 9 gånger så mycket sot som aldrig lämnar kroppen. Och det finns ett antal rätter eller mat som är bemängda med sot. Och därför så släng grillen, släng stekpannan, släng woken. Ät rått och aldrig upphettat över 120 grader. Och det sätter igång en massa molekyler. Och det man absolut inte ska äta, det är torrmjölk. Den är enormt inflammationsframkallande. Speciellt om torrmjölken har förvarats i rumstemperatur under lång tid. Och här ser man här hur lite sånt här gift färskmjölk innehåller. Men allt eftersom mejeristen grejar med det så blir det allt mer giftigt. Och det är det man använder i mjölk till barn och så vidare. Och i kliniska näringslösningar. Då man identifierat en sån här gift som bildas vid upphettning som heter akrylamid. Det var det som stoppade borrningen genom Hallandsåsen i flera år. Det är en starkt toxin och det har alltså toxin mot både nervsystem, njurar och också carcinogenitet. Och det finns då i de här rätterna, här som ni ser, kan ni läsa i lugn och ro. Så det här är en bild jag inte vill se. Så rostat bröd ger ett tillskott till barnen varje dag av sot som aldrig lämnar kroppen. Och då mycket akrylamid, det ser ni hur den mängden växer. Och upphettning över 120-140 grader ökar dramatiskt syntesen av akrylamid. Nu vet du det, sen gör du som du vill. De här sjukdomarna är alla förknippade med upphettad mat. Kanske har du någon, det är de. Och då gjorde man en studie i Los Angeles som är helt fantastisk. Man jämförde veganer som bara åt rått och kallt med de som vi kallar för softpotatisar och de som sprang maraton varje vecka. Och ni kan se då att inflammationsgraden i kroppen var bara en femtedel hos dem som levde som veganer jämfört med soffpotatisarna.
Till vilka hör du? Rekommendationen är nu därför att man ska helst äta 1,5 kilo per person och dag av färska frukter och grönsaker. 1,5 kilo. Men redan 800 gram reducerar markant hjärt-kärlsjukdom. Reducerar risken för hjärnblödning, cancer och en för tidig död. Då finns det vissa örter som håller emot. Och det är då framförallt gurkmeja. Det äter jag varje dag. Och också en vild kummin kallas det i en del litteratur. Jag har därför satt med det latinska namnet som man ska leta rätt. Som man kan använda. Och jag har gjort en kryddcocktail som jag ska presentera. Som innehåller detta. 2017 var ett märkesår. Länge hade rökning och alkohol varit de flesta, de största orsakerna till sjukdom. Men på ett markant sätt så har alkoholen, i och med att man dricker vin istället för starksprit och så vidare, flyttats ner till 10:e plats. Medan däremot rökning fortfarande behåller ledartröjan, eller behöll. För 2017 så gick fetma om som ledande dödsorsak på jorden. Då är det så att sjukdom börjar med ett antal, vad jag kallar för varningssignaler. De är alla tecken på inflammation. Och de går alla till, med sånt här, eller ofta, till sina läkare som gör det de inte ska göra. De ger symptomatisk behandling mot besvären. De ska titta patienten i ögat och säga: du har tecken på begynnande inflammation. Du måste göra någonting åt din livsstil. Våra förfäder åt bara, så att säga, raw food. Elden var det första som började förstöra maten. Och den mesta maten gick ända ner i grovtarmen och togs upp där. Det har vi med västerländsk mat förändrats, så idag är det mindre än 20% som kommer ner och ger mat till bakterierna. Utan allt det här, socker och fett och sånt, tas upp högt upp i tunntarmen. Och där sitter de hungriga, nyttiga bakterierna och längtar på mat helt förgäves. Man hittade en stam i Amazonas djungel för några år sedan som inte varit i kontakt med västerländsk liv någonsin. På 2000 år hade de inte haft någon kontakt. Och det blev då väldigt intressant att titta på deras bakterieflora. Och de har en mycket, mycket större, 40-50% större flora än amerikanerna. Och någonstans ligger de som lever i djungeln i Afrika. Så probiotikabolag, det är hos Yanomami man ska hitta nästa generations probiotika. Vi har med vår livsstil sagt farväl till de bästa för länge sedan. Det jag sysslar med helt och hållet sista 30 åren, 20 åren med detta, är vad jag kallar för tredje generationens probiotika. Vi har inte hämtat bara bakterier från den mänskliga tarmen. Den har redan tappat det. Vi har hittat dem i naturen. Vi har genomgått 190 bakterier vi har hittat ute i naturen. Tittat på dem noga och deras antiinflammatoriska egenskaper. Och så har vi också tittat. Så en av de bakterierna vi har är från människa. Men de andra är från växter. Och det ser vi som en stor fördel. Så varför jag kallar det tredje generationen, att vi är det första probiotika som ger mat till bakterierna på resa. De får reskost med sig. Och sedan har vi bakterier från naturen.
Och jag är säker på att man kan utveckla detta mycket mer, men det kan vi det kan vi ta en annan gång. Och då började vi pröva detta på kliniska patienter. Jag menar, vi har påprövat det 20 år nästan innan vi har gått till marknaden med det. Och en grupp som jag var väldigt intresserad av då var transplantationspatienter. Men då var det så att jag hade bett en ung läkare, Henrik Ekberg, att gå igenom de sista 80 leveroperationerna. Och så kom han tillbaka och sa en tredjedel ungefär av patienterna har inte fått någon antibiotika inför inflammationen. Det har sköterskorna glömt bort på avdelningen. Och då skulle jag precis brista ut och säga hur ska det gå till så illa på en universitetsklinik, när han sa lugna dig. De hade inga infektioner. Infektionerna var hos dem som hade fått antibiotika. Mm. Så det gjorde mig enormt intresserad av att titta på antibiotikaeffekter. Jag är stort tack skyldig Henrik Ekberg för att han satte mig på spåret. Och då började vi med det som hette Probi. Och sedan så har jag som sagt fortsatt med tredje generationen. Och då är det viktigt att komma ihåg att de flesta laktobaciller, 90-95%, har ingen effekt. De har oftast motsatt effekt, skapar inflammation. Och de flesta probiotikaföretag, jag vågar säga 90% igen, de köper sådana på spotmarknaden, ger dem ett fascinerande namn och lanserar det utan kliniska studier. Det jag har sysslat med, jag har tagit nästan 20 år att utveckla. Och bland annat är det så att det är få bakterier som har förmåga att smälta svåra fibrer. Och det är ju hela förutsättningen att fibrerna smälts för att bakterierna ska få käk. Och det var bara 8 av 712 testade laktobaciller som kunde smälta svåra fibrer som inulin och flin. Och 3 av dem ingår i Symbiotics. Man har också prövat bakteriernas förmåga att eliminera svåra patogener som Clostridium difficile. Och det var bara 27. Ja, det var bara 5 som var effektiva mot alla. Och det var Paracasai och 3 olika plantarum. Och de har vi patenterat. Ja, vi gick alltså utifrån totalt 535 laktobacillstammar som vi testade noggrant. Och vi fann då att de fyra av dem hade enormt starka antiinflammatoriska egenskaper. Och det patenterades. Och de har alla stark antioxidativ effekt, men de har också andra viktiga antiinflammatoriska egenskaper. Då skapades kombinationen av 4 olika laktobaciller och 4 olika bioaktivt starka fibrer. Den första iakttagelsen som vi gjorde var att de förhindrade vävnadsförstöring. Om man åstadkom en sepsis, som det heter, och gav Symbiotic 2000, så bevarades vävnaden, medan de som hade placebo fick väldigt förstörd vävnad. Så gjorde vi en iakttagelse som jag inte haft pengar att följa upp, men som är oerhört fascinerande. De höll borta resistenta bakterier. De resistenta bakterier är det stora hotet framåt över, som kommer att verkligen tas.
Nu finns det massor med resistenta bakterier. Och det är bara så att jag inte har haft pengar att undersöka det. Men jag skulle vilja testa dem alla. För det är en fascinerande upptäckt om det håller resistenta bakterier borta. Och så ser man det. Att 2050 så är resistenta bakterier den i särklass största orsaken till död på jorden. Om man jämför till exempel med vägtrafik, diarrésjukdomar, diabetes så är, och cancer, så är det mångdubbelt större. Det tycker jag är en fascinerande upptäckt som är värd att följa upp. 100 miljoner för tidiga död tror man resistenta bakterier ska åstadkomma 2050. Och det drabbar inte vårt land och inte Amerika så mycket. Det drabbar de utvecklingsländerna där man missbrukar antibiotika mest, eller man ska uttrycka det korrekt, där industrin utnyttjat okunskapen och sålt receptfritt antibiotika i stora mängder. Som ni ser, 4,7 miljoner i Asien, 400 000 i Europa. Och det beräknas ha stora konsekvenser på samhällsekonomin. En enorm nedgång i GDP, nationalprodukten. Jag har alltid tyckt levertransplantation och sånt varit spännande, men jag har aldrig gjort det själv annat än på djur. Och jag tog det snabbt till undersökning i Berlin på en av de största transplantationsklinikerna. Och 50-85% får infektioner i samband med levertransplantation. Och när jag gav Symbiotic 2000 så var det 3%. En patient hade en lätt urinvägsinfektion. Den hade en kateter. Inget annat. Men de som bara fick fibrerna hade varannan det. Och vi kunde se hur Symbiotic höll borta de elakartade bakterierna. Så. Denna bilden vill jag alla ska komma ihåg. Det tycker jag är, för de som arbetar med tarm, det är modellen. Tillförande av Symbiotics vid distal inflammation i tarmen eliminerar besvären. Men sen har vi då iakttagit i sådär lite en passant att det håller borta den nedsatta tarmfunktion som man får till exempel om man får hjärnskada. Och till exempel att när olympiska simmare i Barcelona tog Symbiotic så slog de nya rekord på löpande band. Så jag längtar ju efter den dag när det står på Malmö FFs röjor där vi spelar på Symbiotics. Så för att sammanfatta detta då, så är det ett antal grupper som vi har undersökt. Och vi ser dramatiska effekter på olika parametrar. Vi har också iakttagit att det håller borta virussjukdomar. Det var till och med så att det har gjort mig så entusiastisk att jag försökte få vara med och behandla Ebola. Det tog de som ett skämt. Och också med svampsjukdomar i tarmar. För det såg vi på transplantationspatienterna att en av effekterna som sågs en passant var att det höll svampinfektioner borta. Samma här. Ska inte gå in i detalj.
Nu visar det sig då att alla som har Crohns sjukdom, de har dysbios. Det börjar med dysbios. De har skött sin tarm dåligt, de har ätit dåligt, de har inte motionerat och så vidare. Och det har vi att acceptera. Men vi har också sett att vissa probiotika har en stark effekt vid inflammatorisk tarmsjukdom. En del har svagare. Här. Och det är en spännande läsning. Och egentligen ändå mer spännande att göra forskning kring. Och då finns det studier som visar att man gör tarmmakeup. Man rekonditionerar tarmen. Och en normal frisk människa har då till exempel så här mycket utav tarmbakterier. Den som är sjuk har då en betydande minskning av tarmfloran. Och så behandlar man, så får man upp det nästan i samma klass. Så vi har mycket att göra. Vi har bara börjat. Nu är det så att Bill Clinton, han är det stora föredömet på marschen från jordbruk till vatten- och trädgårdskultur. Han blev inbackad i ett hörn av sina läkare som sa: Bill, antingen går du bort för tidigt eller också så måste du lägga om livsstil. Han hade haft massor med sjukdomar. Numera kallar han sig vegan. Han har slutat med kött, ägg, mejerier och almost all oils. Det har vi också. Vi äter försiktigt kött och vi äter ägg lite då och då. Mejerivaror avstår vi från och vi använder bara kokosolja. För kokosolja är kort fettsyra, den går in tidigt i blodet, behöver inte gå in via lymfan, smugglar inte in några bakterier i kroppen och framförallt så förbränns den omedelbart den kommit in. Och det kanske ni har iakttagit att han har liksom gått in i en annan fas i livet. Den stora profilen bland hans läkare är professor Esselstyn. Och han rekommenderar viss mat, som ni förstod. Och annan mat är med rött. Det vill han inte se. Och han har då börjat arbeta med sådana som har förträngning på hjärtats kranskärl. Massor med åderförkalkning. Och så har han gett dem sådana här hälsosam kost lång tid. Och så försvinner förkalkningen i hjärtat. Och min uppfattning efter att ha läst litteraturen noga, att det beror på vitamin K speciellt. Och här har ni en förteckning på vitamin K. Det som ni ska äta varje dag. Amarantblad är väl inte så lätt att hitta. Men allt det andra kan man hitta. Man kan ha dem odlat i sin trädgård. Om man vill. Och då finns det en Champions League av speciellt starka antioxidanter. Det är en liten liga, en liten mängd. Här är de verkliga mästarna. Och det är intressant att de kan man ta vara på. Och det man absolut ska avstå ifrån, det är det här. Det åt den här John Brausser som vägde 635 kilo. När han låg på sjukhus och man skulle väga honom så måste man åka till slakteriet för att låna en våg för att veta vad han vägde. Och man måste ta ut dörrposten så man kunde få ut honom genom dörren. Allt detta försöker vi avstå ifrån utom rotfrukter. Men vi äter dem alltid kalla, helst råa. Och det är det som gör den stora skillnaden. Då, när man
låter grönsaker som är kokade kalla, så blir sockret, det går tillbaka till att bli fibrer. Nu är vi nära det jag betraktar som mitt koncept. Det här är mitt koncept. 12 budord. De är gratis. De kan ni hämta hem var ni vill. Det är det gratis. Gut reconditioning. Det får ni tyvärr betala för. Det är så. Och så är det då den antiinflammatoriska kryddcocktailen. Den är inte dyr. Men den är svår att tillverka. Jag har inte lyckats hitta något bolag som vill göra det. Jag tycker att jag skulle gärna göra det på Impact. Men jag har ingen som vill ha den till marknaden. Då finns det 12 budord. Och den finns på svenska på min hemsida. Jag har föreläst i mitt jobb är i England. Så jag har då mest tvingats ha bilder på engelska. Och så är det min antiinflammatoriska kryddcocktail med gurkmeja, ceylonkanel. Det är inte den här falska kanelen som säljs på Ica. Svart kummin, chilipeppar, malen, klaffs. Och inte minst det sista, kryddnejlika. Är alltså väldigt svårt. Det här är jobbigt att göra. Jag tror att vi alla betalte lite för att få det på sig från Impact. Nu är det tråkiga news. Tarmfloran tål inte kemikalier. Den tål inte läkemedel. Det är faktiskt så att man tvingas välja sida. Antibiotika förstör 90% av tarmfloran. Kemoterapeutika reducerar tarmfloran 100 gånger. Men också vanliga mediciner som protonpumpsinhibitorer, alltså sånt, det ökar att barnet får astma till exempel. Och antihypertensiva, blodtrycksnedsättande, ökar dyspios, reducerar tarmskyddet och så vidare. Så är det, och jag kan inte rå för det. Skyller på någon annan, kanske vår herre. Och då är vi nere på det som gäller. Varje man och kvinna är hantverkaren av sin egen och deras barns hälsa. Detta är ju mycket intressant när det kommer till senaste biten, barnens hälsa. Stort ansvar har vi. Så, budskapet nummer 1. Tack att jag fick tala till er. Jag finns tillgänglig, inte gärna för e-mail och sånt, men jag finns på massor med sajter. Och kom ihåg, Hippokrates visste redan några 100 år före Kristus, alla sjukdomar börjar i tarmen. Tack att jag fick tala till er, och låt oss inte sitta kvar i gamla koncept, utan låt oss inse att nu är det bakterierna som styr, och vi får göra vårt bästa att tillfredsställa dem. Tack så mycket.